Jaha, ja. Det råder inte längre någon tvekan om att utvecklingen kommer föra med sig enorma förändringar. Inte ens de mest inbitna systemkramarna tror längre innerst inne på de sager som de får berättade för sig via de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Vi befinner oss i en riktig brytpunkt, precis som vi har sagt. Det är fredag idag, minsann. Det är den 20 i 11. Den 20 november alltså. År 2020. Och idag, minsann, då är det som det så ofta är på fredagar. Minsann, det är dags för fredagsmyset. Ja, och det är väl inte utan att det börjar framgå det här att man har haft kontroll på den här valprocessen i USA hela tiden från administrationens sida. Man har vetat att det ska bli valfusk, man har stiftat lagar eller exekutivordrar redan 2018 gällande då valfusk som komma skall. Och vi kan väl säga då att det har ju varit undantagstillstånd under det här valet i princip då. Det här och sin sida, eller i sin tur, skedde då samtidigt som Donald Trump inrättade en integritetsmyndighet, en säkerhetsmyndighet för just val med en chef då som... ja, i alla fall inte skulle avslöja valfusk i någon stor omfattning och utsträckning. Och det var alltså nödvändigt då för att kunna visa vad det här är för någonting. Och precis som jag har sagt så är det så med opinionen. Har man den med sig, ja, då är det en sak. Har man den inte med sig, då är det en helt annan sak. Så det är ett spel som måste spelas i takt med utvecklingen. Alltså, folk måste vara redo att ta emot den information som kommer. Och reflexiv kontroll är alltså den metod man använder här. Man skapar effekter som leder vidare hela tiden. Och det börjar bli rätt uppenbart när man lurar svenska medier som man gör nu. Och hela västvärldens medier går på det här med Rudy Giulianis hårfärg och visar upp för allmänheten att de faktiskt absolut inte vill prata om det här valfusket som man istället vill ha en massa belägg för i medierna. Det får man givetvis inte, för det som händer då det är att medierna kommer ge sig på och hacka på de här argumenten, och de ska ju så att säga in i en rättslig process istället, och det är ju, blir ju bara en massa sladder kring det, och sen kommer det bli vittnen hotade och så vidare, och sen kommer det här bli tokigt, eller riskerar att kunna bli tokigt i alla fall, inte kanske ändå då för i det här, men för det är liksom rätt påtagliga grejer som finns, och det ska vi komma fram till senare under det här myset. Vi kan ju bara nämna det igen då att Baltikum är vad det är när det gäller Sverige och Investor. Och det är minsann inte det enda landet, och alldeles särskilt inte när det handlar om valfusk och de här Dominion-programmet och de andra program som finns kopplade till det här. Det här sitter av någon lustig anledning kopplat till Venezuela och Kina och så vidare. Och där vet vi ju med ganska så stor visshet nu i befolkningen. Det börjar faktiskt tränga igenom ordentligt hur det här ser ut i grund och botten. Vem kontrollerar vad och vad för det med sig för effekter. Några saker ska jag ta upp så här. Formsaker. Det är på måndag så blir det en video eller ett klipp då, YouTube-klipp, och det blir från föreläsningen från i lördags. Och det är oerhört populärt tydligen det där med de där föreläsningarna, och vi är glada och tacksamma för
allt ni bidrar med i form av engagemang och vidare. Men som sagt, på måndag kommer den, och i övrigt då så tackar vi för det här engagemanget ni visar. Ni följer kanalen, ni ber era vänner prenumerera och så vidare. Ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Vi är djupt tacksamma för det, så vi kan hålla igång det här. Och ja, ni fördjupar er på karlnorberg.se, och det här går ju faktiskt enormt bra, det får man säga. Det är fantastiskt att se, och ja, har man haft samma uppförsbacke hela, i princip då, ibland lite mer, ibland lite mindre, men en otrolig glädje att se vad duktiga ni är i kommentatorsfälten nu. Ni kan räkna ut saker själva, det är så jävla bra helt enkelt. Och det blir ju mycket USA-valet, eftersom det så att säga spelar in i det här, precis som vi har sagt då att det ska komma att göra, och ja, hela hur allt det här med coronan och allting är upplagt för att dölja då det faktum att systemet är skuldmättat och så vidare. Och det här kommer ju nu upp då i internationella medier också då. Och ja, det har vi ju så att säga sagt att det skulle göra hela tiden. Och här hemma kan vi ju se då hur, så att säga, det här, alltså Stockholms byråkrati saknar inga inslag av egennytta, och därför har vi så att säga en ganska snar, inom en ganska snar tid nu, så kommer det bli alltså lojalitetsproblem inom det här. Vi kommer att se rätt starka delningar. Vi har sett hur någon ekonomiprofessor har då uttryckt att det här spelar väl ingen roll om man stänger ner det här eller inte. Det är väl att skita i, helt enkelt. Det är ju som, ja. Och någon annan säger då att men stänga ner det här, det är bara dåligt, det påverkar ju inte coronan och så vidare. Men som sagt, den virologiska grunden till den här, den är vad den är. Och ja, de som inte klarar av att fortfarande inte klarar av att se vad det är för någonting som händer, de får vi gnugga på lite mera helt enkelt. Och men vi kan nog vara rätt övertygade om, när de köpte så att säga den här hårfärgen med, ja, med hull och hår skulle man väl kunna dra det till då. Den kroken var tämligen grov och ja, nästan fri från bete. Men de högg i alla fall, de hade inte så mycket annat att komma med, helt enkelt. Och det är ju som vanligt, det här med pengarna är en stor del av ekonomin då. Och det här systemet är som sagt dött nu. Och det här börjar komma ut på olika håll, den här så att säga skuldtsunamin som kommer. Det är ju så att när, ja, tillgångar är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, alltså monetära tillgångar, pengarna är det som vi betalar med, då blir det vad det blir i form, som en konsekvens av det tillväxtkrav som det här för med sig. Och ja, man kan dra sig till sin ytterlighet och säga så här, att det går inte att ha oändlig tillväxt på en ändlig planet. Så vet man att det är så i alla fall från början. Och sen beror det naturligtvis på om det ska gå så långt så att en individ kontrollerar alla tillgångar och alla andra är borta. Men så långt kommer det ju aldrig att gå då, när det spricker innan där, och det kommer spricka trovärdighetsmässigt. Och våra politiker då, de är så att säga kulissmålare i de här sammanhangen. Deras roll är alltså att upprätthålla förtroendet för den här kulissen, och det kan man säga, det går lite så där. Det går lite så där. Och det här bygger ju i sin tur då på en närmast oerhörd korruption i dagens läge. Det är ju faktiskt lite speciellt att de lyckas få till den här korruptionen utan att någon har sagt ifrån. Men man kan tänka sig så här också. Hur många svenska visselblåsare finns det inom kommun och landsting på sjukvårdssidan? De är i alla fall inte så svåra att räkna. Det är inte så att man ser bataljoner på gatorna direkt. Ja, så är det med det. Och det speglar väl någonstans vad vi har samhället i stort här i Sverige. Men vi har också så att det räcker att vi får någonstans mellan 15-20%, så kommer resten att följa med i det här. Och då handlar det ju om att, så att säga, lägga ovedersägliga bevis, att det går inte att, alltså, sakomständigheter i det här. Och man ska alltså vara försiktig med människor som
använder så att säga sin meritering för att validera sina argument. Alltså jag är en professor och sen så börjar man prata om vad fan som helst. Som, ja, där ska man bli misstänksam redan. Alltså argumenten ska ha bäring på verkligheten i sak. Annars ska man vara försiktig. Och det är kanske särskilt viktigt här i Sverige och särskilt just nu. Vi har det här Dominion-soppan då och ja, det är väl tråkig historia. Soros finns inblandad i det här för att ha förmedlat betalningar i samband med det här och bolagen bakom. Och de här bolagen bakom ska vi senare i klippet se sitter ihop med den gamla kända operatören för telekominfrastrukturen i till exempel Venezuela och vidare. Det är bara vad det är nu. Och det här kommer att exponeras. Det är helt säkert. Och många, faktiskt, flera stycken internationella gubbar, framförallt finns till och med folk i Donald Trumps advokatstab där som låter som man har suttit och lyssnat på klipper de dagarna och tittat på föreläsningar. Och det är faktiskt lite lustigt. Sådär. Och ja, vi kan väl vara rätt säkra på att vi kommer att få rätt faktiskt i de här delarna. Det är bara så. Och det är ingenting annat. Det här, ja, vad ska vi säga? Den här chefen för den här cybersecurity-grejen då som han tillsatte. Han var naturligtvis disat med avsikt att det skulle bli så här. Och det finns alltså mått och steg vidtagna för den här, ja, så här utvecklingen som vi ser och befinner oss i nu. Det är planlagt. Det är ingen slump. Och det har planlagts länge. Och som vi återkommande har sagt, vi kommer få se NATO kollapsa. Vi kommer att få se Israel falla samman i sin nuvarande omfattning. Och det ser väl till och med ut som det ska bli en enstatslösning där nere då, och den blir ju så att säga en enstatslösning enligt internationell rätt. Det vill säga alla som bor där. Det kommer inte vara så att säga en teologiskt grundad statsbildning. Det går inte. Det passar sig inte i vad som kommer, utan där ska så att säga människor ha lika värde i mening att alla är ett liv värt. Så. Och det kommer att visa sig såklart. Och vi ser hur det skruvas åt på alla möjliga håll i olika sammanhang. Om internet börjar fungera bättre de närmaste dagarna så ska vi kanske inte bli fullt så överraskade av det. Här hemma, ja, planerar ju då Horhuset och Arsenalsgatan för att vi ska stänga ner totalt för att hålla oss på mattan och inte ha några sammankomster. Helt enkelt, det är viktigt att vi inte kommunicerar nu och att fler börjar förstå vad det här nästan faller i fritt fall i för riktning. Det kommer att misslyckas. Vi kommer att lyckas med det här och de kommer inte ha en enda chans. Det är så det här ser ut. Det var i säck redan långt innan det kom i påse alltså. Vi kan se ett paradexempel på hur det här yttrar sig. Det är när Börje Ekholm börjar försvara Huawei i kinesisk press. Han är helt enkelt tvungen att ljuga. När det blir allvar då måste man ljuga, som Jean-Claude Juncker sa. Det här är naturligtvis ingenting som passerar obemärkt. Det finns så många människor som helst som upptäcker det här och undrar ju lite stilla då, violblygt. Alltså, hur fan kommer det här så börja? Hur tänkte du? Du säger ju en sak där helt uppenbart och så säger du en annan sak här. Är det seriöst? Ska vi ta det på allvar nu? Det är inte så att du springer några speciella ärenden i de här sammanhangen. Det är det inte. Det lär så att säga visa sig ganska abrupt här inom kort vad man har hållit på med i de här investorbolagen
under hur lång tid som helst. De här sakerna, hur det här klustret har växt fram över tid, vilka så att säga individer och bolag det här rör sig om, som är själva stommen för den djupa statens framväxt och det underrättelsetjänstkollektivet då mer specifikt. Det kommer beskrivas i den här föreläsningen på ett ganska belysande sätt, och det är inte så många människor att hålla reda på, och det kommer ni förmodligen uppskatta väldigt mycket. Och så det är viktigt måndag, se till att titta på den filmen och sprid och dela så mycket ni kan, alltså. Det är en viktig föreläsning i de här sammanhangen, och vem vet, ni kanske till och med drar på en mungipa och så. Och det handlar ju som sagt att om att informationskontrollen är ju helt avgörande i de här sammanhangen nu. Och det är därför de här stora presskonferenserna som man håller i USA med Sidney Powell då, det är ju också en del i det här att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen. Men det måste man ändå ta i steg. Och nu är vi framme vid den punkten då man måste få människor själva att engagera sig och söka information. Alltså, vad finns faktiskt, alltså redan nu, som information open source? Alltså det går för vem som helst att titta. Och det finns ingen som bestrider den informationen heller. Problemet är alltså när det kommer in ett filter emellan i form av ägardirektivstyrd opinionsbildningsmedier och lägger en massa spin på det här eller pratar om helt andra saker. Skriver saker som att president Trumps juristteam håller presskonferens och sen pratar man om Rudy Giulianis hår eller hårfärg som har runnit av då. Det är precis det som är problemet alltså. Och det är det här man nu lyckas visa, att det är så här de beter sig. De västerländska medierna smalde ju det här med hull och hår till 100%. Aftonbladet gjorde bort sig så mycket, så det är faktiskt lite konstigt alltså. Man må ju vara dum i huvudet alltså, men ja, vi ska nog inte helt utesluta att man har fått erbjudanden som är helt oemotståndliga helt enkelt. Nu hjälper ni till med det här. Det ni själva har ställt till med ska ni rätta till också. För det är ingen reaktion på en sån artikel om man länkar den eller tittar på i kommentatorsfält. Det är ingen som tycker att det sakliga innehållet i Aftonbladets rapportering kan misstas för att vara värt namnet. Det är ingen. Det där är helt värdelöst. Och det är så tydligt att det är så värdelöst att man måste tänka sig att det kan finnas ytterligare dimensioner på det här. Och Svenska Dagbladet är likadant. Dagens Nyheter är givetvis likadant och så vidare. Och Dagens Industri är samma skit. Det är bara så. Vi har inget annat här. Sveriges Radio behöver vi väl knappast tala om i de sammanhangen. Det är ett jävla fiasko. Och det är inte kanske så roligt att konstatera att Sverige har varit insyltat i det här på ett sätt som närmast kan framstå som obegripligt. Så stort är det. Men det är lång tid alltså, och det har lagts mycket energi på att ta jorden i den här punkten där vi nu befinner oss i tiden. Det kan man ju säga. Och det har inte gynnat alla då, skulle vi kunna lägga till då för sakens skull också. De här historierna i USA är naturligtvis enorma. De drar med hela underrättelsetjänstkollektivet in i hanteringen. Och man har nu i USA kommit fram till att CIA är oändligt stort. Och det är Donald Trumps advokater som säger det, så det är inte bara jag alltså. Men de säger det nu, medan jag har väl kanske sagt det en stund då, eller något år eller ett par sådär. Då, kanske rätt många år till och med förresten, när man ska vara riktigt ärlig då. Men det är i alla fall så att det här är ju stora strukturer som inte är, så att säga, allmänheten till gagn. Och det här måste redas ut.
och det måste städas bort. Det är vad som gäller nu, helt enkelt. Några finns det ju massa sådana här, ja, anekdotiska, vad ska vi kalla dem för då? Roliga tillfälligheter kanske. Den här superdatorn Kraken till exempel kan ju ha använts i de här sammanhangen. Vi kunde notera att det rörde sig längs E4 söderut. En helt otrolig massa bilar häromdagen, eller lastbilar med stora konstiga lådor på. Vi vet inte, men vi är nog ganska säkra på att det flyttar superdatorer här. I alla fall misstänker vi det. Och vi utesluter alltså inte det alltså. Ja, i och med att vi misstänker det. Det är coronaproblem här i Sverige. Det är de stora problemen. Och de enda problemen för våra politiker är jättebra. Har alltid varit jättebra. Naturligtvis. De är en, eftersom vi har så himla bra befolkning, som är så väl upplyst, medveten och politiskt intresserad, så har den befolkningen en ledning som den förtjänar. Som faktiskt bara strävar efter folkets bästa. Vi är en humanitär stormakt, naturligtvis. Vi har en neutralitet som ligger till grund för en massa saker som har gjort att vi säljer vapen och, ja, telekrigvapen också naturligtvis då, över hela planeten. Så egentligen är det väl inte svårare än att vi är antingen det bästa eller sämsta då, i och med att vi har tagit på oss den etiketten då. Och det kanske man ska tänka på i det här läget då. Vad är det de här stora bolagen håller på med då då? Ja, de åker i alla fall fast för olika typer av brottslighet, helt säkert. Och man pratar om att det är systematiserad korruption och såna här saker. Det är ju så. Och det är ju många som inte vill veta av det. Det är helt säkert. Man kan säga att folk i ett par år efter pension då, de är inte just nu jätteintresserade i alla lägen att ta till sig den här typen av information. Det är säkert. De här virusvaccinen som kommer, det är en annan konstig sak, samtidigt som det är konstigt med den här provtagningsutrustningen. Som sagt, och vet man inte vad provtagningsutrustningen, om den fungerar överhuvudtaget eller så, ja, då blir ju hela, så att säga, kulissen lite tveksam. Och som jag har sagt från början, den virologiska aspekten på det här är egentligen ingen aspekt vi behöver ta hänsyn till, utifrån att dödligheten av det här viruset är ju faktiskt mindre än en vanlig säsongsinfluensa. Och säsongsinfluensan har ju faktiskt i år försvunnit helt. Dessutom har alla de andra sjukdomarna då, som hjärtinfarkt och som folk vanligtvis dör av, de har ju faktiskt nästan försvunnit helt. Det är ju, alla dör ju i corona. Vilket man någonstans kanske kunde sätta ihop i en större bild då, så ser man ett mönster då. För det är precis som vanligt parallella perspektiv så här, och det är sekvensen, och sen är det korstabuleringen där, så får vi ett slags mönster, en struktur vi kan titta på. Och sen ser vi att den här går igen överallt, hela tiden. Donald Trump, han tycker att det här med att dra tillbaka trupper är rätt så bra. Han sparkade Esper där som försvarsminister. Han har tillsatt en chef för Pentagon som tycker att det är en bra idé med att dra tillbaka trupper, helt enkelt. Talibanerna tycker också att det är en bra idé att göra det. Talibanerna har ju beskrivits i västerländska medier som någonting helt fruktansvärt. Och då kanske man ska tänka på att det här är alltså samma medier som tyckte att Irak hade massförstörelsevapen, som inte bryr sig om Donald Trumps anklagelser om valfusk i någon större utsträckning, utan är mer intresserade av Rudy Giulianis hårfärg och så vidare i all oändlighet i det här. Det kan ju vara bra att tänka på det. Vad egentligen de här talibanerna är för någonting. Ja, det är lite mer oklart, helt enkelt. Och någon kan väl tycka då kanske att man ska förkasta dem på en gång, för de är i
islamister då. Och ja, det är väl som sagt, det är som det är med sunnisekteristisk extremism. Det är en konstruktion av västerlandet. Det är ingenting att diskutera om. Helt enkelt. Det är bara så. Vi har jättebra valsystem här i Sverige såklart. Vi har inget valfusk. Vi har visserligen ett företag som är inblandat i valfusk på global skala. Och som dessutom har fått telekominfrastrukturkontrollen i de här länderna där de här diktatorerna har tillsatts. Som man har hjälpt till att valfuska med. Det kan man ju tänka lite på nu faktiskt. Men de här diktatorerna, borde inte de liksom vilja ha kontroll på sin egen telekominfrastruktur så de kan hålla på med sin egen befolkning? För det har ju sagts fler än en gång, om vi tar till exempel Vitryssland och Lukashenko. Det är väl ingen diskussion vem som har hållit med avlyssningen åt honom. Men det börjar bli lite, blir alltid lite annat ljud i skällan då när den här, så att säga, en diktator i fråga börjar ta sig friheter och börjar kanske anse att den egna ställningen borde kanske förstärkas lite, eller ja, i alla fall inte vara så beroende av de här stora internationella bolagen som kontrollerar allt viktigt i de här länderna, som ofta är väldigt fattiga som en konsekvens av de här bolagens verksamhet. Det är ju ganska bra att komma ihåg det. Och opinionsbildning är alltså hela grejen i de här sammanhangen. Man måste ha den med sig, annars så blir det inget bra. Och när man drar ut de här grejerna från Afghanistan, så blir det naturligtvis, eller de här förbanden och så vidare, då blir det naturligtvis gnissel och gny som in i helvete. Det är ju bara så. Och ja, ett valfuskande, vinklippt CIA, ett nedbandat, reviderat Pentagon, en nedlagd ambassad i Bagdad och ett tillbakadragande i Irak och Afghanistan. Det kommer att göra underverk för freden på jorden. Det kan vi ju vara helt säkra på. Och det som vi har sagt återkommande, här gäller att plocka ner de här grejerna i rätt ordning. Man kan inte ha CIA ute på fältet i en omfattning som man inte ens kan bedöma. Det går inte. Det här måste man liksom veta vad man har att göra med, och det vet man naturligtvis nu. Det visste Mike Pompeo, och hans roll som CIA-chefen gick till garanterat till större delen ut på att, så att säga, kartlägga den verksamheten ordentligt, så man visste vad som fanns i andra ändan. Att de höll på med de här grejerna, det var ju självklart. Alltså det visste man, i princip så måste man ju veta det från NSA:s sida ända bak någonstans, ja, mellan 2003 och 2006, så visste man ju det på de håll som inte var så förtjusta i vad Keith Alexander, som var chef för, eller som var, sedermera blev chef i alla fall, för NSA, vad de höll på med. Det här har ju varit ett spel inuti också. Alltså det här, fast det blir lite djupare då i USA. Här i Sverige är det ju liksom, nu är ju den ena epidemiologen är sur på den andra och säger att munskydd ska man ha, och den andra säger att det ska man inte ha. Och sen kommer den danska utredningen och säger att det är helt meningslöst, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så här. Här är det mer ytligt, där var det djupare. Och den här planeringen har pågått längre. Vi är ruttnare här. Men vi kommer alltså sist i, eller sist på fallrepet, om vi kallar det för det då. Och där står vi nu, helt enkelt. Vi, ja, kan väl säga att de är väl överens om att det här är någonting stort som sker. Det största som har skett i så att säga, världens moderna historia när det gäller politiska förändringar. Och medierna är en väldigt stor del av de här sakerna. Och ja, vi kan säga att det här är ju så att säga, världsomspännande. Det är precis lika världsomspännande som CIA till exempel i det här. Det är lika världsomspännande som telenätet, som de här underrättelsetjänsterna är så beroende av. Så är det också. Och det kommer i sin tur att få återverkningar på de länder som är så att säga inblandade i den här typen av hantering och har varit det under väldigt lång tid.
Det är ingen som tror längre på att Joe Biden har någonting med saken att göra egentligen. Av de mer initierade, det är många som säger det rakt ut. Det är oklart vad Joe Biden förstår och inte förstår. Och det är framförallt väldigt oklart hur man från demokraternas sida har lyckats med den här nomineringen. För där har man ju också haft de här valsystemen till förfogande. Och det är inte så att man har missat de här historierna med Ukraina och Kina och så vidare. Det är det inte. Och där kan man ju också tänka sig så här att det är klart att en splittrad underrättelsetjänst kommer naturligtvis bli lite konstig. Och det är klart att en del kommer naturligtvis som är på andra sidan i förhållande till de här som har varit i toppen nu fram till Donald Trump. De kommer ju agera och sin saks vägnar. Och det är väl inte otänkbart att demokraterna faktiskt är rätt rejält infiltrerade vid det här laget. Och har varit så under en ganska lång tid. Och framförallt är det en sak till som är viktig i de här sammanhangen. Det är ju att, och vi har sagt det tidigt då, att det här med valfusk, det är ingen som kommer ställas upp bakom det och tycka det är okej. Och därför är det också en sån potatis. Den går ju inte liksom riktigt att ta i. Den är för varm för att hålla på med. Och därför blir det de här helt patetiska fokusförskjutningsinsatserna. De är ju liksom, det är ju superlöjligt helt enkelt. Och Kanada är inblandat i de här historierna. Vi har varit inne på Kanada massor med gånger i när det gäller hon Freeland och hennes engagemang för den här föreningen latinamerikanska länder då. Det är som det är, kort sagt. Och Five Eyes är vad det är också. Och det här är ingenting som varken Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan eller Vladimir Putin eller Donald Trump sympatiserar med. Och det här måste motverkas. Och det är precis vad som sker nu i det här. Men som sagt, man måste få med sig opinionen. Annars kommer det inte att fungera. Jag vet inte heller vad man ska säga när det är ju faktiskt så där. Med public service får du opartiska nyheter. Ja, i Expressen. Ja, det kan man ju kanske säga, men vi är ju där vi är. Och ingen som håller på och sätter sig in i de här frågorna ett par timmar om dagen, sju dagar i veckan, är ju sådär jätteimponerad av den bildningsinsats som medierna har tillhandahållit. Med avseende på det sådär psykosociala eller socialpsykologiska läget eller klimatet i landet. Det är ju så. Och man får väl vara nästan lite sådär halvdum i huvudet snart, om man inte, man kan inte på något vis tro, liksom Expressen som kör upp den här grejen då, som vem som helst bedömer som helt idiotiskt, kanske det dummaste skit som har skrivits i de här tidningarna eller mediala mediekanalerna på hur länge som helst. Så ja, som sagt, de är strategisk partner med CNN, och CNN i dagens läge när på en presskonferens, nu den här senaste till exempel som var den stora där, så igår, eller i förrgår, nej igår var det, va? Eller natten till igår var det. Då frågar då Rudy Giuliani en reporter, var är du ifrån? Ja, och det är klart han vet ju det, för han ställer ju frågan dit för just nummer av det naturligtvis så. Och då svarar den här journalisten då, att hon är från CNN, och då skrattar alla advokaterna. Så. Och sen börjar håret rinna på Giuliani. Och de nappar naturligtvis allt vad det går. De hugger många mediekanaler, men värsta hugget vill jag nog påstå att Aftonbladet gjorde. Det var det dummaste skit som har stått i en tidning i det här landet. Så vitt det är känt. Än så länge.
Nej, nu vet man ju aldrig, de kan ju bättra sig. Och när det gäller de här olika apparaterna som håller på med röstningarna, så är det ju så att det är ju den stora delen ligger, precis som vi har sagt, i den elektroniska delen. Det är ju inte poströsterna som är själva huvudfrågan i det här, utan det är de här apparaterna. Och då kan man väl, ja, någonstans tänka sig att då kommer de komma fram till de här telekominfrastrukturella grejerna med tiden, men det är inte moget för än alltså. Det blir jättesvårt att säga så här att, ja men titta här, vi har det här bolaget här, de har hand om det här, de har inblandat det här fusket i alla de där länderna, hela Latinamerika och Argentina och allt vad de har varit, och Colombia och så vidare och så vidare. Och Chavez och Maduro, och de här finansieringarna kommer via Kuba och Kina och så vidare och så vidare och så vidare. Och vi tänker narkotikatransit och så, allt det här. Men då kan ju man säga så här, men då kommer ju folk resonera på det här viset. Men vad fan, har de varit, liksom haft hand om vår telekominfrastruktur hela tiden? Vad fan har ingen sagt något för? Och det blir lite kymigt om man ska säga så här, men du är lite för dum i huvudet, så det går inte. Vi kan inte ens ta det i delar med dig alltså. Det går inte. Utan man måste ha med sig opinionen i någon mån, så att du inte får några frånstötningar liksom. Det kan inte vara sant att vi har haft ett helt korrumperat telekominfrastrukturbolag som har ägnat sig åt avlyssning runt hela jorden i evinnerliga tider. Det skulle ju någon ha sagt något om de höll på att samla in metadata och så vidare. Och allt annat som det visar sig att de samlar in genom de här visselblåsarna. Och de här visselblåsarna som Edward Snowden till exempel. Han är ju med 100% säkerhet utskickad av NSA för att blåsa i visslan. För det är enda sättet att få ut den här skiten. De inuti NSA som ville avsluta det här skickade ut honom. Och skäligen misstänkt för det är Admiral Rogers, för det var innan precis han tillträdde. Så. Och ja, det är väl inte egentligen så mycket att säga. Men de fick ju fuska så mycket mer då, så de har ju, får ju räkna om, och de kommer räkna om fler gånger. Det här kommer faktiskt gå som vi har hoppats på i den delen, vill vi nog påstå. Det kommer att bli en rättslig efterföljd på det här. Och det är väl inte otänkbart att Joe Biden ger upp i samband med det. För att ja, utsikterna går i land med det här. Nej, det går inte. Utan han kan nog tänka sig lite åtals eftergifter istället för att göra så att han tar strid. EU är i gungning, så in i helvete, märkligt nog. Det såg vi aldrig komma. Men det tycks det göra ändå då. Ja, lite ironiskt kanske sådär. Och ja, Slovenien, Ungern och Polen tycker det här med ja, covid-lättnader. Sådär alltså. Så är det också. Och efterhand som man ska säga inte blir det vinnande laget i den allmänna uppfattningen eller allmänna opinionen, så är det naturligtvis att då minskar stödet rätt så dramatiskt. Och egennytta är vad det är, och då kan de liksom så att säga inte hålla ihop det där särskilt mycket längre. Och sen kan man väl säga så här att det är lite märkligt då att inga influensa finns. Alltså säsongsinfluensan har försvunnit då. Det är ju väldigt märkligt, och det blir ännu mer märkligt i så mått när man tittar på de här australiska barnen som då blev då flockimmuna helt plötsligt. Som sagt, vad det där är för någonting ur så att säga, en virologisk vinkel eller ur virologisk perspektiv, det får vi liksom anstå med. Vi kan konstatera i alla fall att om vi ser till mortaliteten eller dödligheten i de här sammanhangen, så är det alltså inte mer än en vanlig säsongsinfluensa. Det är helt säkert. Det kan vi, och eftersom det inte är det, då är det kanske inte helt seriöst att hålla på med de här nedstängningarna. Men problemet är ju i andra länder då, där har man befolkningar som så att säga agerar på det här uppenbara och tycker att det här är ju fan inte klokt, vad håller ni på med?
Ja, och sen, men i och för sig förstår inte de den här pilsen med att det är skiten i skuldmättnad. Men mättnad, de tror de kan rädda ekonomin genom att börja jobba igen på det här viset. Det har ju ingenting med saker att göra ens. Det är räntekostnaden som är ackumulerad totalt sett i ekonomin, den är alldeles, alldeles för hög för att kunna hantera den. Så. Och skriver man av skulder, då skriver man av pengar. Så är det också. Och det är ju liksom inte något som är så jättebra för banksystemet. Och därför kan man inte gå den vägen överhuvudtaget. Och man kan ju säga att om du blir skuldavskrivningar, då kan du ju försöka införa det här igen då, eller? Ja, då kommer ju folk ta höjd för nästa skuldavskrivning, det kan man vara helt säkra på. Så länge de är egennyttiga så. Och därför är det ingen väg att gå heller. I så mått då. Om folk tänker bäst på sig själva, då kommer de att göra det också just nu. De måste få en tankeställare så att de kommer på rätt spår. Annars går det inte. Men det räcker alltså med de här mellan 15-20%. De andra 80 kommer inte att diskutera. Så. Helt enkelt. Och australiensiska barn har alltså utvecklat antikroppar enligt uppgift. Och enligt uppgift är ju vad det är nu alltså. Så enkelt alltså. Nu är vi ju i det läget där man ljuger om vad som helst. Precis vad som helst. Och ja, det är en overklig skuldtsunami som kommer inrullande. Och ja, vi har väl sagt det i 15-20 år sådär eller något. Och det blir vad det blir helt enkelt. I New York så kan man se att poliser, de vägrar lyda det här. Helt enkelt. I Danmark protesterar de. I Österrike, i Tyskland, överallt protesteras mot det här. Nedstängningarna. Och det är väl lite tänkvärt kanske för oss här i Sverige. Hur det och varför egentligen kommer sig att det är på det viset. Att det här ser ut som det gör här. Ett ängsligt, introvert beteende. En tanke på sig själv. De egna materiella tillgångarna. Det kan man säga är svenskt. Det är riktigt svenskt. Om man undrar varför människor från andra länder uppfattar svenskar som de gör, så är det inte nödvändigtvis så att det är så jävla bra. Handen på hjärtat. Men om artigt själv kanske man inte alltid talar om vad man tycker. Så. Och ja, som sagt, man fuskade med allt man kunde där borta, och det här kommer ju ha enorma konsekvenser över hela jorden. Det är man framme vid nu i de här presskonferenserna. Det är många, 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 många länder som det här handlar om. Och minskar man de här stridskrafterna som håller på och upprätthåller opiumhandeln eller så att säga narkotikatrafiken gällande Afghanistan, då får man ju effekter att det kommer bli minskad handel alltså. Och Storbritannien kommer att gå samma väg som USA i den delen, har man nu klarlagt. Och att Boris Johnson sitter corona-isolerad, eller självisolerad. Ja, alla är uppenbarligen inte lika förtjusta i de här typerna av åtgärder. Så kan vi säga. Och vi har den här herr Giesecke, Johan Giesecke, son till en annan Giesecke. Och den här andra Giesecke, han var liksom en sån riktig stay-behind-gubbe. En riktig stay-behind-gubbe alltså. Och man ska väl tänka lite grann på att i de här sammanhangen håller man saker i familjen. Det är ju en bra grej för att slippa få knivar i ryggen hela tiden. Mm. Och man ska inte hoppas allt för mycket på vacciner. Men om det här nu är någonting som inte går att testa, ingen vet vad det är, och det verkar inte vara så många som dör av det heller i någon egentlig mening i vart fall, då kan man ju tänka sig, då skulle väl ett placebovaccin fungera lika bra som vad som helst annars, eller annat. Så är det också. Och Giesecke är ingen man ska lita på i någon större utsträckning. Det är ungefär som Hirschfeldt när det gäller oberoende utredningar. Och det är ju en svensk företeelse då. Jag menar, det är ju också lite konstigt. För alla andra länder och deras språkligt sätt så, ja,
independent då då. Ja, alltså nej, men det ser man aldrig. Alltså det finns inga investigations som är independent. Alltså all den stund det uttrycket kommer som förstärkning till utredning, då måste ju alla bli misstänksamma. Men här har vi alltid oberoende utredningar. Men de har ett utredningsdirektiv lika förbannat. Men de är oberoende. Och det är ju det här som är lite problemet för vårt vidkommande. Att den här språkförvanskningen, den är ju inte någon ringa omfattning. Alltså, Gustav III var ju tidigt på bollen när det gällde det här med skapandet av Vitterhetsakademin. Och det var ju så att säga uttryckt så att den skulle faktiskt verka för det omvända. Huruvida det var så eller inte, det kan vi naturligtvis inte uttala sig med någon större säkerhet. Hur det blev däremot kan vi ju konstatera. Och som en konsekvens av det så står vi där vi är idag. Språkvården har varit otroligt viktig och Erik Welander kan nog inte som sagt underskattas eller överskattas då i sin betydelse för att tröga till befolkningen. Och om man då ser till sällskapet inom vilka han verkade i de här sammanhangen och det är hans gärning, det är ju, det finns ingen möjlighet ens att det här är gjort med någon annan syfte än att fördumma befolkningen. Det är helt säkert alltså. Och vi har skrivit massor om det här. Det är bara att gå in på karlnorberg.se, sök på Erik Welander. Det finns hur mycket som helst. Det här sitter ihop med Myrdals, det sitter ihop med Palmefamiljen, det sitter ihop med det gamla vanliga. Och det är ingenting annat. Och för att få en ytterligare bild, en förstoring på det här, hur det här ser ut ur det internationella perspektivet. Framväxten av det här då i till exempel Tyskland, England, Sverige eller Skandinavien då och USA. Så kommer den här föreläsningen på måndag att vara till stor hjälp. Det är helt säkert. Och ja, det är väl institutionaliserad korruption och svensk Stockholm byråkratisk moral. Det är vad det är och det kommer vi bli varse här inom en rätt kort och snar framtid. När Kina som har en viss erfarenhet av att bli utnyttjat av kolonialväldes intressena säger som de gör nu, då borde man dra öronen åt sig. Det kinesiska utrikesdepartementet som vi pratar om och det gäller Five Eyes-alliansen. Five Eyes är alltså det som Sverige är med i som ett sjätte öga. Och det här beror ju på då att telekominfrastrukturen som alla i de här sammanhangen är så beroende av, den tillhör en och samma part. En enskilt verkande och kontrollerande part. Och vi har ju pratat om det några gånger kanske. Och kineserna säger så här nu helt enkelt att oavsett om de har 5 eller 10 ögon, så länge de vågar skada Kinas suveränitet, säkerhet och utvecklingsintressen, måste de vara försiktiga så att de inte får sina ögon utstuckna. Vem som, det här gäller Hongkong då, det är där det brinner till lite grann. Och det är ju en gammal brittisk koloni och vem som kontrollerar telekominfrastrukturen i Hongkong. Det är samma part som har bolag ihop med kinesiska staten då. Men som kanske lite mer rättvisande beskrivet egentligen utgör den kinesiska djupa staten. Eller djupa staten i Kina. Så, men nu är man alltså framme vid att man adressera det här på det här sättet och ja, som sagt, om de har 5 eller 10 ögon, det spelar ingen roll i det här. De ska ju fan i och peta i Kinas suveränitet, säkerhet och utvecklingsintressen. Annars kan de få sina ögon utstuckna. Och då drar man till då med vad man sa här förleden om att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Då måste man vara lite smått dum i huvudet om man inte börjar se sambanden. Lägger man ovanpå det till det här med att man åker ner till Investor, åker ner till Kina och hämtar labbutrustning av
modernaste snitt. Det finns bara några fåtal i världen. Det går tydligen hur bra som helst. I den hårda diktaturen. Ja, då får man faktiskt börja tänka efter här nu. Hur kan det vara? Hur många upplägg eller belägg för tingens ordning behöver man? Men man kan ju stå och blunda och säga nej hur länge som helst. Till man får det över så hamnar under det. Så är det ju. Men det är ingen bra väg framåt helt enkelt. Och här hemma så har vi lite andra försök då naturligtvis. Det skjuts i Vättern. Det har det gjort under lång tid. Det är inte exakt så att det saknas skjutfält i den regionen. Det finns Skillingaryd, det finns uppe vid A6 och så vidare och så vidare. Det är helt säkert, men man skjuter där ändå. Och det tycker man ju kan ju vara lite konstigt då. Varför gör man så? Varför inte använda skjutfälten? Och jag menar, det är inte 1000 mil till Billingsberg och det här. Så det finns ju, ja, det är mycket märkligt kan man tycka. Men det är också så här att det här lyckas med de här jävla skjutningarna. De lyckas med konststycket att dra till sig medialt intresse och miljörörelsen. Miljörörelsen har ju haft en ganska stor oförmåga skulle vi kunna säga då att undandra sig infiltration, alltså från till exempel sunnisekteristiska extremister. Till exempel Mehmet Kaplan och Yasser Khan och de här. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Men då kan man ju tänka sig så här också. Men samtidigt är de jävligt duktiga på media då. Och då ska man väl kanske tänka sig att de hamnar i Rosenbad. Och då börjar det bli lite tråkigt här. Men sen är det också en sån här detalj när det gäller Vättern just och det här vattnet. Och det är ju faktiskt en lite allvarligare fråga. Därför att även om det blir ett par granater då, 15,5 från Archer då, så är det ju trots allt vad det är bara. Alltså det är inte såna jävla effekter. Men effekterna av en gruva som ska leta jordartsmetaller, alltså rare earth minerals, med det avlopp eller så här spillresurser eller vad man säger, spillavfallet efter gruvbrytningen i anslutning till Vättern, det är en helt annan fråga. Det är en helt annan fråga. Det blir inget jävla bra alls. Men så länge fokuset tillåts ligga på de där jävla granaterna, som i och för sig kan, om det är lys och så, det kan vara fosfor och så vidare i dem, och det är inte bra, men ändå. Det är i alla fall ingenting mot vad en stor gruva lyckas prestera i miljöförstöring. Det är helt bombis. Och naturligtvis den här gruvan då, ifråga, det är naturligtvis kanadensiska gruvor, men det behöver inte liksom, de gruvbolagen har en utrustning som de använder då för att bryta de här ämnena då, och så är vi där igen då, och vi är inne på ABB direkt alltså, så det, längre bort behöver vi inte gå. Och de här jordartsmetallerna är alltså väldigt nödvändiga för det teknologiska eller telekominfrastrukturen då kan vi säga. Det är helt superviktigt. Och ja, så när Svenska Dagbladet slår upp det här som de checka miljöförkämparna de är då, med sitt ägande i Schibsted eller ja, med sina ägare i Schibsted, då får man faktiskt tänka till lite, vad fan gör de så här för? De vill något annat alltså. Men de tar det lilla, de är snudd på som man tror att fabriksledningen med regimentsledningen där i fråga som håller på med skjutningarna måste vara, tycker det är konstigt att beklaga så mycket i tidningarna, men och måste ju veta om liksom, att vi kan ju åka åt andra hållet, det är ju inte längre ens liksom, det är jättekonstigt det där. Så, men i alla fall, det är vad det är. Som sagt, när det gäller Israel då. Vi hoppar tillbaka lite ut och in, men det är samma sak ändå, så är det en enstadslösning som ser ut att kunna bli fallet. Och ja, en öppen enstadslösning utan interferenser från den djupa staten till exempel. Det vill säga en modern stat där
människor behandlas lika. Och de här avarterna som har funnits i samband med Israel som lås för strategiska naturresursflöden upp från Afrika till den iranska landsträckningen, det får det bli slut med helt enkelt. Och ingen kommer kunna klaga över det heller. Det är ju den våta drömmen för alla de här, ja, neokonhistorier att få en enstatslösning. Fast bara inte just på det sättet vill de inte det. Nej. Så, men å andra sidan så, ja, hur många andra sätt kan det gå att göra på? Det är ju ingen som kan klaga på lösningen. Ja, men om de blir schysst behandlade och det här ställs under, så att säga, internationellt överenseende på transparenta grunder, då blir det vad det blir. Och då ska inte djupa staten finnas kvar. Då blir allt en annan fråga. Och jag kan inte se det som att det finns så himla många andra sätt att lösa det där på. Faktiskt. Det är helt opraktiskt att flytta på folk hit och dit. Det är bättre att de människor som bor där nere får, så att säga, anpassa sitt sätt att leva till vad som borde vara gällande för ett modernt samhälle. Helt enkelt. Och i samband med att man sekulariserar Mellanöstern så tog det inte det vara ett stort problem. Det är ju så, så att säga, den längre eller större, eller långa spelet, eller längre strategiska planläggningen ser ut. Och ja, Svenska Dagbladet är tvungen att ta upp att Trump ökade stödet bland Biden-väljare. De valde ju inte en Biden då, men de valde ju Donald Trump. Det kan man se. Och det kan man väl någonstans då tycka att konstigt att Svenska Dagbladet skriver så. Det är väl så att man är medveten om att de här maskinerna i valräkningsprocessen och att de amerikanska valet, eller det amerikanska valet, är faktiskt räknat i ett annat land till stora delar. Och det är ju inte så där jävla seriöst om man säger som så. Och även om man inte är så smart att jobba på Svenska Dagbladet, så kan man väl kanske tänka sig att det här rullar dit det lutar i alla fall nu då. Så. Och möjligen kan väl även chefredaktören ha bestämt sig för vad de primitiva känslorna hör hemma någonstans då. För att travestera Karl Gerhard gällande Herbert Tingsten för länge, länge sedan, om Germania som helgon betraktat. Och ja, de här Folkhälsomyndigheten har då skrivit en massa saker, och ja, det är väl en handbok kan vi säga då, eller en manual för hur man begränsar demokrati. Helt enkelt. Och ja, det är helt, ja, man har verkligen fått till det på det sättet. Alltså det är jättekonstigt, konstiga skrivningar på det viset. Och det är ytterligare en faktor då som gör att man bör hålla sig lite sådär sval, eller för att inte säga kall, i reaktionen. Därför att alltså, om man nu är opinionsbildningsstrateg eller marknadskommunikatör eller vad man nu heter i de sammanhangen, då måste man nästan tänka på effekterna eller värdeladdningen i signalvärdet då, alltså, i det här som man skickar ut. Och ja, 8 personer nu då. Så är det ju. Och man har då isolerat eller spaltat upp då vilka det här är. Alltså vad ingår i den här sammankomsten då, allmän sammankomstbegreppet. Och då kan man säga så här, det som ingår i allmän sammankomst nu enligt den krisinformationen eller definitionen här de kommer med då, det är ju någonting som är klockrent införande av diktatur. Ta bort alla demokratiska rättigheter i den mening folk normalt sett förväntar sig att sådana existerar. Så. Och hur fan kommer man på att göra något så jävla dumt? Det står ju uttryckligen så här, här ska inte bildas någon opinion på gatan, punkt. Nej. Så är det med den saken. Och som sagt, det kom
en bok då, och den skulle komma efter valet, och det gjorde den naturligtvis, och passande nog så dödade Obama-administrationen folk genom drönarattacker för syns skull, för opinionsbildningssyftet alltså, skriver Barack Obama. Killing for optics, alltså för syns skull, det ska se ut så här. Och även om man säger då ifrån juristernas sida när det gäller det här, och om det har begåtts brott i olika sammanhang, så är det nog ganska stor chans att om man ska riva den här strukturen nu, att man kan få del av den information som faktiskt människor har att lämna, inklusive de som har varit president. Om man vill komma till rätta med det här alltså. På djupet. Och det ska man inte glömma bort, precis som vi sa innan. Det är ju jävligt märkligt att den här boken kommer efter valet. Den borde ju gjort allt för att vrida det här ur händerna på Donald Trump. Det gjorde den inte. Den kom efter nu också. Och det är väl ingen snack om att det här är väl inte det tillfället på jorden då du lanserar en bok, så blev den här turbulensen. Den får ingen ljus alls på det viset. Det enda ljus det får, det är att den säger sådär, killing for optics. Men det är ju tvärtom ljus det i så fall. Det säger ju bara att Donald Trump, han gör ju rätt i allting där. Och det är någonting som jag är helt övertygad om att Barack Obama, som fortfarande har en stab i någon form och utsträckning, att strategerna där kan räkna ut något sånt. Det är helt säkert, de kan det. Och därför är det där lite speciellt helt enkelt. Ja, han kände ingen glädje när han beordrade dödliga drönarattacker och resonerade att hans regering inte hade råd att se mjuka ut mot terrorismen, alltså kriget mot terrorismen som initierades under Bush-eran. Och ja, vi ska ju se med tiden att det här sitter ju ganska så hårt kopplad till ett litet land i Skandinavien, en humanitär stormakt helt enkelt. Det pumpas på med att den här skuldtsunamin kommer och coronan sänker ekonomierna. Det är så, skuldtsunamin alltså byggd upp sedan mycket länge. Och ja, det är väl inte så mycket att säga nu när kulissen om coronan håller på att kollapsa i alla andra länder utom Sverige. Och ja, eftersom den inte försvinner här i Sverige på samma sätt, så ja, då måste ju Sverige isoleras, det är väl självklart. Och Kungliga Vetenskapsakademin kommer med en liten inlaga då och säger att det är jättebra med munskydd. Det är samma dag som Danmark kommer med sin stora internationella, som säger att det inte hjälper ett skit. Och då kan man väl säga så här, att de säger diametralt olika saker, det är ju som det är, men någonstans så kanske folk ska börja fundera på vilken omfattning det egentligen är då på den institutionaliserade korruptionen i Sverige. För nu börjar det ju bli så att resten av jorden, utom Sverige, men det är Sverige som är den humanitära stormakten. Och så vidare. Så. Men det är klart att det är inte så där jävla roligt för de som är så att säga födda på 40-talet och är lite stolta över det här landet. Men där kan man ju verkligen säga så här också. Är det någon gång det finns fog för att säga att stolthet är en synd, så är det nog självbetraktelsen av svensken. Det är ju rätt värdelös grej man borde se då. Och det är ju som sagt en publikation som är vad den är, och man har en skribent som heter Wolodarski. Det är ett dåligt namn för att vara skribent. Det brukar föra med sig
ja, en inställning som är ytterligt tveksamt, och den här gången blev det ännu värre då, att ha tagit in någon statsvetare där, och ja, Trump kan hamna i fängelse efter Vita huset. Och den här Ian Bremmer då, som har uttalat sig, det är, ja, det är glasklart att Joe Biden är nästa president och så vidare. Det finns ingen sannolikhet att Joe Biden inte svär sig. Alltså det är en svada och en, alltså det är helt bedrövligt alltså. Ja, det är som det är med den saken, men det säger också vad de här medierna egentligen håller på med. Och det kommer bara bli mer och mer tydligt. Och det här med bevisen, som sagt, som de vill se bevis. Jo, men det blir bevis i rättegången. Bevisprövningen sker av rätten, alltså. Det är rätten som prövar bevisen. Bevis finns ändå, alltså. Men sen prövar rätten och sen förkastar de eller tar till sig. Det är fortfarande bevisprövningen där som är frågan. Men att hålla på och älta om de här bevisen innan eller efter, det är meningslöst. Nu har man det rättssystem man har, och det är där det ska prövas. Det är inte mer än så. Det är alltså inte tidningarna som talar om vem som är president. Det är elektorskollegiet som gör det. Punkt slut. Och vi är alltså här där vi är. Ja, det är fantastiskt i Sverige. Sverige är fantastiskt. Det går åt allt mer skuld för att beskriva värdet på samma sak. Och den här jävla skulden har en räntekostnad. Och räntan kan inte bli så mycket lägre. Så räntekostnaden ökar. Och så vidare. Och när Förenade Arabemiraten börjar yttras om att dras tillbaka från OPEC. Förenade Arabemiraten, de köper Global Eye av Saab till exempel. De har ett telekomföretag där som är känt i Sverige. Den här Johan Dennelind för detta Telia där, han lämnade jobbet efter 7 månader där. Förenade Arabemiraten bildar en säkerhetsplattform i Israel. Och ja, fredsavtalet med Israel man ska ju på. Och svensken får lämna. Eller lämnar frivilligt. Så det är lite vad det är. Här hemma har vi lite anekdotiskt naturligtvis. Det blir bara värre, och jag är otroligt intresserad av att veta varför man gör så här. Och ja, ja, är det någon som har ringt då till Sundsvalls kommun då liksom och sagt att ställ till det dummaste ni kan för att få folk arga på er själva? Eller hur fan gick det till liksom? Utredning om mutor beläggs med sekretess på det kommunala bolaget. Tusentals mejl då, va? Och ja, grovt mutbrott och grovt trolöshet mot huvudman. Och ingen talar om någonting. Och det är ju uppenbarligen mastodontstort. Nej, men jaha. Det verkar konstigt. Och en del städer i det här landet är värre än andra. Alltså de som har så att säga hård koppling till de här dårarna. Oxenstierna och De Geer och det här. Det är Sundsvall och Norrköping till exempel. Där är det inte sällan så att rötan sitter ganska hårt i granitväggarna. Det kan man faktiskt tänka på. Och Sundsvall ska i alla fall, de hemligstämplar allting. Och som sagt, det har varit en stor presskonferens och man har verkligen kört sönder medier. Man har talat om att nej, men bevisning är absolut, här finns massor med bevis. Och det är ju liksom ingen idé att vi sitter och diskuterar bevisvärdet här och ägnar oss åt bevisprövning. Det är ju en rättegång som ska göra. Det enda som kommer hända, det är att den sidan då som blir utsatt för det här kommer försöka påverka rättsläget genom att påverka folk som är inblandade i processen, till exempel. Mm. Och det är ingen bra rättsordning, helt enkelt. Så det är ingen idé att sitta och hålla på och tala om hit och dit. Man får lämna in det man har, och räcker det inte så räcker det inte. Och då får man slå ihop klackarna och finna sig att man förlorat. Och som jag sagt hela tiden, blir det en rättslig prövning, Donald Trump förlorar, ja, då har han bara att acceptera det faktum, slå ihop klackarna och rätta in sig i ledet.
Och precis som han också faktiskt, som han av en konstig och outgrundlig anledning faktiskt har sagt att han tänker göra. Det är inte svårare än så. Helt enkelt. När USA släpper anklagelserna mot den för detta mexikanske försvarsministern, så kan man väl säga så här att han har väl sjungit en hel del. Helt enkelt. Ungefär som vi tog upp här nyss med Barack Obama. Det var ju liksom inga små saker. Mexiko hade inget ytterligare att anfördra mot honom heller. Och där måste man, eller ur det perspektivet, då måste man tänka så här. Att alltså, vad är den större samhällsnyttan egentligen? Är det bättre att nita den där? Han får 25 år. Och sen har vi då 38 på nivån under som han inte golar ner då. Så fungerar det inte alltså. Man får ett bedömer att man så att säga har ett större utbyte av att göra åtalseftergifter mot de här figurerna. Mot då att de lämnar tillräckligt med information. Hur det är i Barack Obamas fall, det vet vi inte helt säkert. Vi kan i alla fall vara helt säkra på att när det gäller den här mexikanen så har han sjungit som en kanariefågel. Och det kommer i sin tur innebära att DEA och de här myndigheterna i USA som har hand om det här, de står och är förmodligen redan nu, har de genomgått en massa olika förändringar som en konsekvens av det här. Man ska tänka på att Mexiko lämnade alltså inte ut El Chapo först dagen efter Donald Trump var insvuren. Det kan man ju tänka sig. Och de här Dominion servers, de som hämtades i Tyskland, det sa vi på föreläsningen också faktiskt. Det är ju lite anmärkningsvärt får man ändå säga att det är så utbrett, och det var faktiskt, ja, det var ingenting som var bra helt enkelt. Allting var helt. Men naturligtvis ska man inte få några fällda för allvarliga ekobrott, då måste man kontrollera ekobrottsmyndigheten. Det är ju självklart, och det är ju klart att de här valräkningsföretagen, de är ju intimt kopplade till telekominfrastrukturbolagen. Givetvis, de är inte dummare än så alltså. Om de ändå håller på, då är det ända med spioneri och hela skiten. Ja. Ja, då är det vad det är, kort sagt. Det finns inget annat. Och de här bolagen säger naturligtvis att de har ingen koppling till varann. Det är ju bara så dumt som man tror inte det är möjligt. Det är visar sig helt enkelt. Man behöver bara gå in på Ericssons hemsida. Så hittar man det. Man behöver bara titta vem som var. Alltså, tidslinjerna är ju liksom en sekund att hitta det. Det är inte ens, man fattar inte ens att, eller jag fattar inte ens om det gör sig besvärligt att försöka ljuga liksom. Det är bara dumt. Det blir ju bara värre, helt enkelt. Ska man ljuga ska man åtminstone se en möjlighet att komma undan med lögnen, annars är det meningslöst. Men, det är inte så man resonerar på alla håll tydligen. De här provsvaren på coronatestet varierar ju som sagt, och det blev över 1000 felaktiga provsvar i Stockholm. Och här är alltså jättemånga dödligt sjuka. Och de vet inte om att de är sjuka, och de kommer aldrig bli sjuka. Men en sak är jätteviktigt, det är att alla är rädda och gör som Folkhälsomyndigheten vill. Och absolut inte ha några sammankomster och diskutera sådär. Och ja, som sagt, när de har förhindrat att vi kan träffas och diskutera det här, så återstår väl då att stänga av strömmen och stänga av internet. Det kommer ju inte funka. Det kommer ju alla märka direkt att då är det riktat för det då. Men då blir det ju strömmen helt enkelt. Och årets julklapp är ett stormkök, enligt våra politiker. Nej, men det var väl fint tänkt. Så det blir kallt i jul ser det ut som. Och det är advokater som går ut och säger precis det vi säger nu. Ut Trump-administrationen. Och ja, vi tror väl att de har ett rätt så rejält underlag för det. Sen kan de inte komma åt det här på en gång. Och frågan är väl liksom hur mycket
kylare ska bli över jul, hur kall julen ska bli. För det blir i alla fall, som jag sagt hela tiden, att det här blir inte som de andra jularna, det är helt säkert. Det var den sista julen förra gången på det viset. Men frågan är hur mycket annorlunda det behöver bli. Men man kan väl säga så här, det kommer mätas ganska tydligt i det allmänna medvetande som befolkningen har. Det är det som kommer att fälla avgörande för hur vi har i jul faktiskt. Ju snabbare folk förstår, eller ju bättre folk förstår, desto mindre lidande behöver det bli, helt enkelt. Men det kanske är nyttigt för den svenska befolkningen att få sluta titta på samma program som de har sett 10 miljoner gånger och kanske prata med varann istället. Det kan ju vara så, för funkar inte strömmen, funkar inte tvn heller. Så är det ju. Och vem vet, det kanske är så att det är det som krävs, att folk inte tittar så mycket på den här fantastiska svenska tvn med den här oberoende public service-journalistiken. Helt enkelt. Faktiskt. Och det går inte så bra för Mark Zuckerberg och gänget i senatsförhören. Det går dåligt, kan man säga. Riktigt jävla dåligt. Och det är återigen det här med utgivaransvaret och så vidare. De får bestämma sig. Och det ser nästan ut som att det här är... Ja, de vet vad de står inför. Och de kommer att anpassa sig. För nu kan man säga att de senatorer som har suttit på, så att säga, den frågande sidan när jag har ställt frågorna, de är ju inte precis några duvungar i de sammanhangen. De visar inga tecken på att vilja vara snälla heller då. Så det kommer att bli som det ska. Och det här Smartmatic då, som är kopplat till Dominion, och Smartmatic har absolut ingenting med Dominion att göra whatsoever. Men det är alltså samma, vad ska jag säga, DNA i programvaran. I det här så spelar egentligen ingen roll sen. Det gäller alla de här programvaruföretag som håller på med rösträkning i det här. Men det är i alla fall lätt. Det är bara att gå in på Ericssons hemsida och titta då. Ericsson to supply advanced fiber optic protection system to Venezuela. Och så vidare i det här. Och sen är det bara att titta vem som var vd på det. Alltså det där det tar en sekund att hitta de här grejerna. Så det är liksom bara så tråkigt som det är. Och Sidney Powell säger att de kommer att stämma de här valarbetarna då, för att intyga falskt då, om de gör det. För den här bevisningen som kommer i andra änden, den är mer av teknisk natur. Och det är ingenting som de kan ha undgått. Så då blir det så att säga ett brottmål av det, vad det lider. Och det kommer naturligtvis ha en uppiggande effekt. Och det är väl Smartmatic som är en gåta då. Företaget kom från ingenstans för att bara, hipp som happ, få ett kontrakt på flera miljoner dollar i en valprocess som i slutändan bekräftade Chavez mandat och förstörde hans politiska opposition. Och det är ett Venezuela-företag, säger det amerikanska utrikesdepartementet, och ljuger naturligtvis. Det är ett skydd från det dåvarande amerikanska utrikesdepartementet för att skydda vem som egentligen ligger bakom det här. Och de konstaterar att de verkliga ägarna bakom Smartmatic, det är de sanna ägarna, är fortfarande ett mysterium, skriver man då. Och kanske är några venezuelanska affärsmän. Ja, kanske. Eller kanske inte. Det lär ju visa sig. Och det här finns hackade handlingar då, eller läckta då handlingar från Wikileaks då, om det här. Och vad ska vi säga? Det stämmer bra med närvaron där 2003 på någon speciell figur från Ericsson-sfären, kan vi väl säga, som, behöver man inte gå djupare in i den saken, tror jag. Det är i alla fall så, vi måste rycka upp oss nu.
Det kommer i den punkten, etablissemanget kommer inte ge sig på det viset. Så länge vi får ha internet igång så är det ju en sak. Men den dagen vi inte har det och inte har någon kommunikation, då har vi ett annat läge. Helt säkert. Och det ska vi nog akta oss för att hamna i. För om vi inte kan kommunicera med varandra, då kommer det inte bli lättare att skapa en förändring. Det kommer framförallt inte bli lättare att skapa en upplyst och medveten befolkning som åstadkommer förändringen. Andra länder har uppenbarligen kommit längre i sitt medvetna medvetande. De ifrågasätter öppet de regerande krafterna. Det är en viss skillnad, om man säger som så. Svensken har inte kommit så långt, han står och skriker på muslimerna i de här sammanhangen. Samtidigt som Mohammed bin Salman sekulariserar Saudiarabien och beskär religionen och wahhabi-familjen. Det är dags för Nord Stream 2-final också. Det är ingenting som kommer förbättra relationen mellan Tyskland och USA. I sin tur är det ingenting som kommer förbättra situationen för NATO. Helt säkert. Och det är väl inte mycket att säga utöver att det här med när Aftonbladet säger Rudy Giulianis hårdrypande möte. Det var hårfärg det här alltså. Om den här presskonferensen så gäller det här med Smartmatic och de här frågorna med valinterferenser, att det amerikanska valet räknades utomlands och ja, den här valprogramvaran då, eller valräkningsprogramvaran finns utbredd och den innehåller samma kärna och samma DNA då i grund och botten. Då väljer Aftonbladet att prata om Rudy Giulianis hårdrypande möte. Och det är svenskt. Det är svenskt. Och som sagt, en humanitär stormakt grundad på alliansfrihet i fred syftande till neutralitet i krig är antingen mänsklighetens föredöme eller mänsklighetens veagång. Det är vad det är. Inte så mycket annat liksom att välja på. Och ja, det pumpas på med skuldtsunamin. Det är ju inte mycket att be för. Den som ska döljas. Och sen så gör man då en manöver nu igår att Tucker Carlson vill ha svar på frågorna om bevisen. Och då kommer naturligtvis det uppmana alla som normalt sett inte är så intresserade av vad Fox har att förmedla, då kommer de att titta. Vad beror det här på? Ja, de förstår att Sidney Powell är farlig. Helt säkert. Och de kommer titta efter. Vad innehåller den? Vad är det Smartmatic som hon snackar? Vad är det för någonting? Då kommer de titta på det. Och det gäller för Sidney Powell och för Donald Trump och för Rudy Giuliani och så vidare. Det gäller att ha opinionen med sig i det här. Har man opinionen med sig kan man förändra lagarna lätt som helst. Har man inte ens opinionen med sig kan man inte göra så mycket alls. Så är det. Nu behöver man kanske inte förändra några lagar just för det här, men principen är så i alla fall. Man måste ha människorna med sig i sin uppfattning och då måste de utbildas. Vi kallar det då för hur man gör för att få människor att engagera sig själva i en och sätta sig in i en situation. Det är ju vad det här handlar om. Hur ska man annars få, så att säga, demokratiska partiets väljare att sätta sig in i det här? Det är ju meningen alltså att de kommer ju, eller ska ju med på tåget i det här. Hur ska man få dem att göra det annars? Det kommer inte att gå. Och naturligtvis, det tog 5 minuter, så var det några ljushuvuden som kom på då det här, att det är som vi säger. Så då började det dyka upp då i RT och annat att västerländska medier då ungefär, och ja, de fokuserar på allting utom röstfusk. Det vill säga det var riggat.
rakt av. Det var det som skulle föras fram. Nu ser alla, nu ser demokraterna också att det här, när man då Rudy Giulianis hårfärgning liksom, är det viktigare än röstfusket i västerlandets främsta demokrati. Ja, det kan vara så. Vad vet vi helt enkelt. Och som sagt, ja, Nobelinstitutet tycker en sak om masker och ja, svensk hedlighet är vad det är. När de här människorna inom Stockholmsbyråkratin börjar känna att det blir svårt att andas, skjortan blir trång alltså, då kommer de börja snacka ner varandra. Och då kan det gå undan alltså. Det kan gå mycket snabbare än man tror, faktiskt. Och vi får hoppas att det inte blir allt för rörigt. Helt enkelt. Men det är som det är. Det gäller alltså för den svenska befolkningen att ta sig samman nu i de här sammanhangen. Det är viktigt. När makaronen sträcker ut händerna mot Ryssland så är det väl inte sådär helt säkert att det är jättebra för NATO. Nej. Det är det faktiskt inte. Och det är väl någonstans så att vi har sagt att så måste det bli. Frankrike och Tyskland ligger där det ligger. Faktiskt. Och Sverige är vad det är i de här sammanhangen. Ja, och med det så har vi väl kommit i mål med dagens övningar. Vi tackar för visat intresse. Vi tackar även för att ni stödjer och följer den här kanalen. Att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen. Att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon är vi extra tacksamma för. Och att ni fördjupar er hela tiden. Nu är det viktigt alltså. Och Sverige sitter bara ännu mer mitt i skiten än vad vi gjorde igår och dagen innan. Och mindre än vad vi kommer göra imorgon. Det är så det ser ut. Och ni kommer inte se en enda svensk politiker göra någonting åt den saken. Och jag behöver inte ens vara spydig längre mot Sverigedemokraterna. Ni förstår hur mycket de pratar om de här frågorna. Och det beror på att de inte berör oss alls. Det enda som berör oss, det är islamiseringen. Som dessutom är skapad av samma gäng alltså. Mm. Ja, men ni kommer få ganska god klarhet i vad det här är för någonting strukturmässigt om ni så att säga tittar på den föreläsning som kommer att läggas upp på måndag. Det är sevärt och be många av era vänner och bekanta titta på den. Det är viktigt att förstå hur de här strukturerna ser ut bakåt i tiden ifrån rysk-japanska kriget, ryska revolutionen, skapandet av underrättelsetjänstkollektivet. Vilka krafter och familjer, eller så att säga, vilka personer ska vi säga istället, som är inblandade i det här strukturellt och återkommande. För det är exakt samma struktur som finns kvar än idag. Men eftersom telekominfrastrukturen har fått en allt mer framträdande roll i samhället över tiden, så har också det inflytande som kontrollen har medfört, ja, då ska jag säga, det är inte rymdödlarna, det är inte Rothschild och så vidare och så vidare. Det är bara så, faktiskt. Och det är så viktigt så att inte ens sammantagna jordens ledare vågar kliva på för hårt. Så är det också. Med det så tackar vi väl för det visade intresset och önskar en väldigt trevlig helg. Och så vill jag bara säga igen, alltså, det är så jävla bra att ni har blivit så mycket bättre. Det är jättebra. Okej, trevlig helg.